Och som vi var inne på tidigare, nu är det Piraterna som har bana 1 och 3 här i det sista hitet. Och man har placerat Robert Korsieka på innerbanan och således då Balinski på tredje banan. Och Henkock emellan de två och Kolossia på ytterbanan. Ja, ja, bana 2 är inte dålig heller. Så att, och Greg är ju en riktig starter, han kan ju verkligen starta. Så att, han får Piraterna se upp. Men Balinski åker fort också, han har visat att han kan åka fort här ute på den här banan. Så att, det här är ett snack om att närmare sitter på utsidan just nu. Korsieka har tagit flest poäng så här långt i Piraterna, 8 stycken. Om vi ser då till efter 4 körda hit. Vem ska vinna den här matchen? Piraterna leder med en poäng inför det sista hitet. Henkock hoppar iväg bra, får han med sig Kolossi, han får det på utsidan. Då kommer Korsieka på insidan och flyttar ut. Och Kolossi in i staketet. Och det är 3-3 läge. Och just nu är det Piraterna som har segern. Ser du vad Kolossi kan göra från sin sista plats? Oj, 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 oj. Här handlar förstås för pratförarna att bara bevaka sina placeringar, inte jaga Henkock förstås, utan hålla Kolossi bakom sig. Kolossi tappar. Oj, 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 omkullkörning på Korsieka, vad är det som händer? Han kör omkull när han är tvåa och just nu är det 4-2 för Rospegarna som är på väg mot seger ut på det sista varvet. Har ni sett tillbaka? Ja, det är... Snack om dramatik. Vilken dramatik! Greg Henkock, han styr mot ännu en hitseger. Och kolla åt sig, han har en poängare. Det är 4-2 och Rospegarna vinner sin tredje raka match. De vinner sin tredje raka match. Vilken överraskning! Ja, det var... Verkligen alltså, jag såg inte vad som hände, för det var precis bakom staketen vad Kolossi gjorde i det här läget. De hade det ju. Piraterna hade 3-3 läge och var på väg mot seger när Korsieka hamnade i staketet. Och 48-47 till Rospegarna. Det var dramatik förra veckan när man besegrade Indianerna på bortaplan. Då avgjordes det sista hitet återigen. Så avgör matchen i det sista hitet. Ja, det är så här det ska vara på speedway. Det är så här, alltså den här spänningen, här ser vi på Lodge. Oj, han får ett riktigt lyft där och han lyckades hålla sig från staketet i alla fall. Men det är, jag vet inte vad man ska säga i det läget. Det, nej, Stefan Andersson måste verkligen samla ihop de här killarna och försöka få dem här att jobba som ett lag. Och nej, jag vet inte, det är knepigt med Piraterna. De ser ut att ha ett bra lag på pappret, men när det väl drar ihop sig så klarar de inte av det riktigt. Och Mats och Björn, vilken dramatik! Ja, skojare. Det där var spänning det. Jag trodde det var avgjort från den positionen vi var, men det var det inte, Mats. Nej, och det är så här spelet ska vara.